meter, alltså hur långt är det? Ja, 50 meter typ. Nej, men var inte så beskäftig. Ge ett exempel. Kan man kasta ett tungt föremål 50 meter? Alltså en vinkelslip, en spikmaskin, en färg-tv? Nej, det kan man inte. Här har ju förbannat syn. Sten då? Alex! Fick du gå hem utan ragg från fritids, va? Var dagis stängt, eller? Ska jag ringa polisen? 50 meter, det där är bara 25. Ja, fågelvägen, ja, ja. Men trapporna här, är det 52 meter? Luften är fri! Stick hem! Fan! Men jag vet var du bor. Cymex. Jag har rapporterat som stank i lägenhet 16. Jag vet inte fan vad det kan vara, alltså. Åh, fy fan. Åh, fy fan vad det luktar. Nu, det diffar mer än morgonskit och tidningspapper här, om jag säger så. Och var kommer det ifrån? Jaha, ja, här har vi ju rena infektionshärden. Där ser jag silverfisk i vingen. Åh, fy fan, fy fan! Den är inte så gammal, tror jag. Ja, hon har ju mjölktänderna kvar. Arousbitte, full fart. Åh, fy fan, det var riktigt vidrigt. En fjärt kom där också. Fy fan, och en... Här får jag bort och titta i kylskåpet. Det är ofta det kommer lukten därifrån. Åh, fy satan! Åh, fy satan! Fy fan, här är för jävligt. Jag skulle behöva napalm här. Vad är det? Åh, fy fan! Är det en paprika eller är det en pudel? Fy fan! Vad är det här? Va? Sauvignon blanc. Åh, fy helvete! Jag tror det kommer härifrån. Jag vill ta med den här till labbet. Så där de kommer och bränner skiten imorgon. Om du inte skaffar någon som städar rent här riktigt ordentligt, för då slipper du se mig. Jaha, ja. Vad kan det ha varit? 5 minuter högst? Jaså, nej, det tror jag inte, du. 7 högst. 7? Nej, jag tror inte det var mer än 3. 3, högst 3 minuter var det. Det var inte mer. Ja, men vadå, då så? Ja, då så. Ja. Ja. Ja, då så. Ja. Ja, men då så. Ja, då så. Ja, då så. Då behöver du inte skriva någon bot. Nej, men du, jag skriver inte en bot, jag skriver 2, ja. Amen. Så itsy bitsy spider, titta här. Nu var den 2, har du sett, va? Är du helt vrickad? Är du helt vrickad? Ja, jag tror det, för vet du vad? Vet du vad som händer nu? Nu blir de 3. Amen. Det är Loranga Massarin och D'Artagnan.
Ja, du. Jag vet när du blir lite förbannad. Vet du, du blir så skrynklig på flinten. Det ser ju otroligt roligt ut. Men din jävla subba, är du sjuk i huvudet? Ja, är jag helt sjuk i huvudet? Man kan nästan tro det, för vad hände här? Men det är inte repa på stället. Nej, vad hände? Vad fan? Vad fan gör du? Men vad fan? Det är samma sak där. Ska vi se, inte kan Lisa vara så dum som repa hela bak. Jo, det var hon. Vad är det för människa? Hela vägen fram och repa den fina bilen med denna. Men gud, vad är det? Åh, gud, hela hjärnan bara lossna, hänger på ett snöre. Jag ser ingenting. Jag svettas dubbelt. Rör mig inte, du. Du gubbe, akta dig. Jag ska anmäla dig för sexuella trakasserier, för barnambudsmannen. Men slog han det bara för att du gick förbi? Ja, men fattar du, det är den killen vi har att göra med. Nu börjar våldtäkten. Nej, jaha, Hagamannen är här med större fötter. Släpp mig, Haga, supermannen, Hagamannen. Åh, oh, gud, vartenda ben är brutet, hela jag bara en stor köttfrunt. Helvete också. Förstår du, bara tur att inte benbitarna sticker ut här ur stövlarna på. Sex trakassera mig, våldtäktsman. Du, jag ska försvara mig. Nej, du, min dygd rör inte. Våldtäkt, ja, passivt motstånd, jag är Gandhi. Ahimsa, du rör mig inte, våldtäktsdåre. Sådana som du skulle spärras in, du ska anmälas på alla blanketter som finns. Hela storkommunen och allting vad det innebär. Mardördåre, kör din väg i din fula bil. En jävla taskig bil. Och skit. Han är ju psykopat, fattar du? Nej, men vänta, ska inte vi ha kaffe? Vad är det här? Jo, men han måste lära sig. Jaha. Ja. Du behöver klippa dig. Ja. Vill du ha pars? Nej. President Bush. Popfritur. Nej, poppa. Ja. Papandreou. Det är de gamla grekerna. Host. Papaya. Kan du vattna upp bara grönt också? Pascalido. Punk. Sex visters, ja just det. Och så håret dragit upp så här. 100 grader. Ja, precis. Vikingarna, men det är inte funk, det är en helt annan musik. Kungjack, raka bort alltihopa i helt kart, va? Ost, se det kanske. Ja, varför inte? Det blir 400 spänn. Ja, Dyrt, men det är det inte, tala. Jo, tacka nätt. Varför är det ju jag som klipper det? Vad har hon med det att göra? Tacka mig. Ja, ja, okej, skit i det. Jag får se ut sådär. Rödtott. Ska du ha honom till? Vilken jobbig kille liksom. Du har ju inget omdöme. Lilla Mona, jag har ju berättat. Varför höll du på att avbryta honom hela tiden? Jo, jag vill inte. Jag förstod. Bara det var egentligen en kille som... Ta det lugnt nu. Håll igen. Knäpp blusen. Det ser slampigt ut. Hej då. Hej då, Mona. Vi ses. Hej där, Laila. Och där var det. Kunde komma så fort. Jag vet. Ja, det är lite... Du, jag kanske ska visa runt. Jag hittar lite fram lite grejer. Åh, väldigt bra. Där förberett. Jag får be det. Ska jag inte titta mig i ögonen. Jag är lite generad, du vet. Va? Lite blyg, vad man säger. Vad har du, gamla fula trösel? Nej, tyvärr, det går inte. Jag har med egna saker. Vad är det? Oj, luktar piss. Fan, den tar vi inte. Och den är slut tyvärr. Vad kan det vara? Här har du tänkt att skaffa.